Katrineholms ryttarförening. Hon har 55,4 straff med sig ut i terrängen. Och det ser beredd att göra start under 118, Isa Hedell. Här kommer Anna Toss, som alltså är felfri på hinder nummer 3, 4, A och B. Gott gående mot hinder nummer 5. Och passerar snart hinder nummer 6. Där var hon felfri och jag tror att Staffan Lidbeck fick problem på ett hinder där borta. Då gör vi ett nytt försök. Det verkar Staffan Lidbeck alltså utgår. Anna Fors hoppade spetsen felfritt. Ja. 118 har starten gått för. Det är Isa Hedell på Susi Q. Ett stort för 2009 efter Camilo de Haar. Ägare är Julie Wieser. Ekipaget tävlar för Kinda ryttarförening och hon har gått felfri hinder nummer 1 och 2. Och hon har även passerat hinder nummer 3 och 4 A och B felfritt. Håller sig beredd gör 119 Tilda Martinsson. Nu har vi Anna Fors och Locomotion på gång här. Hon passerar spiketornet. Gott gående. Då ska vi se, Isa Hedell är på väg mot spetsen. Som hon klarar felfritt. Då ska vi se om starten har gått för Tilda Martinsson.